Stommare väg. Starten har gått i kapplöpningssällskapets stora pris. Bra start får 5 Ready Teddy. Utvändigt om ett Kamish landar 5 Ready Teddy. Ett Kamish Malin Holmberg håller raiden. Det är ingen större brottska ifrån fältet. De sitter ganska still även om 5 Ready Teddy ser ut att nu få ta över. Ett Kamish är lite sugen på att springa fortare men släpper ifrån sig ledningen till 5 Ready Teddy. Som närmast har 2 Mojave Ghost, 4 Falkor i ryggen på 5 Ready Teddy, 1 Kamish. Avslutar fältet, det gör paret 6 Espen Hill och 9 Senechal. Ja, par och par förresten, de ligger inte i par för 9 Senechal är 1,5 längd efter näst sista 6 Espen Hill. Den första hela 4 gick på 25,0, vi öppnar första det 200 på 13,6. De är inne på diagonalen med nummer 5 Ready Teddy, närmast 2 Mojave Ghost som utvändigt om sig av 4 Falkor. I ryggen 1 Kamish, utvändigt om 1 Kamish, 3 Swinging of Venice som sitter då i sin rygg, eller sitter i ryggen på 2 Mojave Ghost. Utvändigt i spåren 8 Master Bloom, invändigt om den 7 Eye Apple. Snett utvändigt om 7 Eye Apple som näst sista 1, 6 Espen Hill avslutar 9 Senechal. Nu är tempot betydligt mer uppskruvat när de närmar sig slutet på den bortre långsidan. Den andra gick på 26,3. Nu gick den tredje på 24,7. Nio Senechal måste börja manas lite nu och suger sig närmare när 6 Espen Hill går till attack. Nio Senechal försöker följa med. 7 Eye Apple är inte så jättemanad ännu men har halkat sist. 1 Kamish riden. Det är också 3 Swinging of Venice, 2 Mojave Ghost. 8 Master Blooming i lucka, 4 Falkor går ganska bra men 5 Ready Teddy finns där framme, kan dock inte svara nummer 6 Espen Hill. När den fjärde gick på 24,2, 5 Ready Teddy har blivit av med spetsen till 6 Espen Hill, utmanas nu av 9 Senechal. 9 Senechal har gått hiskligt bra mot slutet men det har också 6 Espen Hill som försöker rycka. Den femte på 24,0, 6 Espen Hill, 9 Senechal, utvändigt långt bak kommer väl nummer 3 Swing of Venice, 7 Eye Apple avslutar positivt. Men 6 Espen Hill bjuder på ren uppvisning här. Madeleine Smith ombord på hemmahästen 6 Espen Hill. Före 9 Senechal, 5 Ready Teddy, 3 Swing of Venice.